ekologisk och social hållbarhet i framtidens skola. Ett seminarium som vi började planera redan innan coronapandemin slog till, men som vi nu, som så mycket annat, genomför digitalt. Och inget ont utan att det har något gott med sig. Vi har cirka 150 personer förhandsanmälda till det här seminariet, och jag tror aldrig att jag har sett en deltagarförteckning med så bred geografisk spridning. Vi har deltagare från Joensuu i östra Finland, från Trelleborg i södra Sverige, från Seinejoki i Kristinestad, Luleå och Umeå. Varmt välkomna ska ni vara oavsett var ni befinner er. Ni har alla möjligheter att delta och ställa frågor via vår Q&A-funktion i Zoom eller komma med inlägg i sociala medier. Seminariet går på svenska, men om ni vill kan ni också fråga på engelska eller finska. Det här webbinariet är det första i en serie där det är meningen att vi ska utbyta erfarenheter kring hållbarhet, utbildning och pedagogisk forskning mellan Sverige och Finland. Två länder som i hög grad står inför samma utmaning. En hållbar nystart efter coronan talar man om på båda sidor Östersjön. Flera av de ledande experterna som finns i länderna finns med oss idag. Dessutom båda utbildningsministrarna, Sveriges Anna Ekström och Finlands Li Andersson. Varmt välkomna ni också. Det här seminariet är ett samarbete mellan Finlands ambassad och Finlandsinstitutet här i Stockholm och Hanaholmens kulturcentrum för Sverige och Finland i Espoo utanför Helsingfors. Och där finns de finländska panelisterna under projektchefen Janne Wikströms värdskap. Hej Janne! Igår var det stormigt i Helsingfors. Hur är det idag? Har stormen mojnat? Tack Anders! Jo, idag är det solsken och ingen vind just alls. Det är strålande väder och förutsättningar för ett webbinarium som jag vill på Hanaholmens vägnar önska er bästa publik hjärtligt välkomna till här. Som Anders redan sa, mitt namn är Janne Wikström och jag jobbar här på Hanaholmen som projektchef för Hanna Academy. Det handlar om utbildnings- och forskningspolitiskt samarbete mellan länderna. Och vi är glada över att få ordna det här i ett trepartssamarbete med Finlandsinstitutet och Finlands ambassad i Stockholm. Det är givande på flera olika sätt att jobba på det här. Enligt den här trepartsmodellen, vi kan förena olika perspektiv på det finsk-svenska samarbetet. Och nu på grund av coronakrisen ordnar vi för första gången ett hybridevenemang i ett trepartssamarbete, som i bästa fall också kan utveckla innehållet och tillgängligheten. Åtminstone har den digitala tillgängligheten av våra evenemang förbättrats. Det här webbinariet blir också en inspelning som man kan ta del av senare. Här i vår studio på Hanaholmen sänder vi strax det ena av dagens keynote-inlägg med universitetslektor Lilian Wolf. Minister Li Andersson kommer hit för dialogen med sin kollega Anna Ekström. Och i panelen medverkar lärare Annika Luther och lärarstudent Emma Heikkilä här från Hanaholmen. Och i Stockholm har vi lika intressanta talare hos Anders Eriksson på Finlandsinstitutet. Han ger strax ordet över till Lisa Talonpoika som är Finlands ambassadör i Stockholm. Och precis som Anders konstaterar så har vi en väldigt bred representation i publiken. En bred representation av utbildningssektorn i våra länder. Det är glädjande att vi är cirka 170 personer med om det här webbinariet just nu. Kulturfonden för Sverige och Finland, som är huvudman för Hanaholmen, har i flera år finansiellt understött samarbetet mellan länderna i lärarutbildning och skolutveckling. Tema som tagits upp har handlat bland annat om språkundervisning, digitalisering och demokrati. Nu står alltså ekologisk och social hållbarhet i turen. Vi som jobbar med samarbetet inom utbildnings- och forskningssektorn i våra länder är tacksamma för det här stödet. Med de här orden vill jag hälsa er alla hjärtligt välkomna till dagens webbinarium och lämnar över ordet till Stockholm igen. Varsågoda. Tack så mycket för det, Janne. Och Kulturfonden för Sverige och Finland är också en av våra grundare. Så de finns med här också.
Då har jag nöjet att överlämna ordet till Liisa Talonpoika som är Finlands Stockholms ambassadör för en liten inledning. Varsågod Liisa. Ja, tack så hemskt mycket. Tack ni som lyssnar både i Finland och i Sverige. Tack för arrangörerna Hanna Holmen och institutet här i Stockholm och tack för alla talare. Jag tror att det här programmet kommer att bli väldigt intressant och se bra ut. Våra samhällen och vår skolvärld ser ganska lika ut, men det finns också lite skillnader och vi har båda utmaningar och jag tycker det är väldigt viktigt att vi talar oss emellan. Hur kan vi göra skolan och lärarutbildningen och ta hand om bättre och ta hand om de utmaningar som vi har också inom hållbarheten. Sen vill jag kanske säga också några personliga ord. Jag är mamma till 3 barn som är vuxna nu. Och jag har insett redan länge sedan och under deras skoltid hur viktiga lärare är. Det är helt avgörande för deras framtid. Och mina barn har haft lärare både från Sverige och från Finland. Och jag är väldigt tacksam. Det jobb de har gjort. Så det här är en sån här personlig sak. Med dessa ord vill jag önska oss alla ett fint seminarie och ännu tacka att ni hänger med och sen kanske sist från ambassadens sida måste jag säga att utbytesfrågor och samarbete inom det här området är en av våra prioriteter. Tack! Tack för det Liisa och utbildningsfrågorna är ju ett av de frågeområden där Finland och Sverige har ganska mycket att lära av varandra och därför så ska vi försöka vårda den här dialogen så gott vi kan. Dagens första keynote-talare är Liisa Ann Wolf som är doktor i pedagogik och docent i miljöpedagogik vid Helsingfors universitet och är en riktig veteran inom hållbarhetsområdet. Hon jobbar som lektor i naturvetenskapernas didaktik och utbildar förskollärare, klasslärare och ämneslärare. Hon har hållit på med det här sedan 80-talet och hon var en av Finlands första naturskollärare. Lilian finns med oss på Hannaholmen och välkommen till detta seminarium. Ordet är ditt. Tack, tack. Ärade ministrar och alla andra åhörare, står mänskligheten inför en vändpunkt? Kan covid-19-pandemin leda till en hållbarare samhällsutveckling och en hållbarare utbildning? Lärarutbildningen, liksom utbildningen överlag, står nu inför stora utmaningar. Rubriken för min presentation är: hur hanterar lärarutbildningen risker, kriser och hållbarhet? Egentligen kunde man dela upp frågan utgående från tidsperspektiven igår, idag och imorgon. Och då blir framtidsperspektivet intressantast. Sedan 1990-talet har det ordnats otaliga konferenser och möten, utarbetat strategier och skrivits långa dokument om hållbarhetsfrågorna. Lärarens roll har från början framhållits som betydelsefull och viktig i hållbarhetsarbetet och tyngdpunkten har skiftat mellan hållbarhetsdimensionerna. I och med den globala hållbarhetsöverenskommelsen Agenda 2030 fick den sociala hållbarheten stor tyngd vid sidan om den ekologiska och ekonomiska. För första gången finns en internationell överenskommelse om att minska världens ekonomiska ojämlikhet. Målen strävar till fredliga och inkluderande samhällen där mänskliga rättigheter beaktas, jämlikhet råder, ingen behöver gå hungrig och där flickor, kvinnor och världens mest utsatta grupper har likvärdiga möjligheter. Kritiska röster frågar sig ändå om även detta dokument bara ett sätt för de rika länderna att äta kakan och ha den kvar.
För oss aktualiseras frågan vad Agenda 2030 betyder för lärarna. Vad har då alla överenskommelser lett till? Har hållbarheten ökat? Inte ekologiskt. Förra veckan publicerade Göteborgsforskaren Tobias Anderman och några andra en rapport som visar att människan de senaste 70 åren utrotat 70% av planetens djur. Detta kan man med fog kalla en ekologisk kris. Det är inte bara fråga om risker. Krisen gäller inte bara levande organismer utan också icke-biologiska faktorer. Forskare inom geovetenskaperna hävdar att mänskligheten kommit in i en ny geologisk tidsålder, antropocen. Orsaken till detta är att människan, eller snarare en del av mänskligheten, har börjat påverka hela jordens och atmosfärens allra mest grundläggande förhållanden. Av dessa påverkningar är klimatförändringarna mycket långsiktiga och komplexa. Följderna är hart när omöjliga att beräkna och förutse. Clive Hamilton, professor i etik, ser det som problematiskt att människan utnyttjar sin frihet utan ansvar. Han efterlyser ett kunskapsmässigt skutt för att vi ska komma ur den människocentrerade situationen och börja inse hur mänskligheten påverkar naturen. Vi befinner oss i en klimatkris. Det är inte bara frågan om risker. Krisen är synlig på alla kontinenter. Krisen är också humanitär. Den slår hårdast mot dem som redan är i underläge, inte minst barn. Torka och översvämningar påverkar tillgången på vatten och föda och äventyrar säkerhet och trygghet. Klimatförändringarna orsakar beväpnade konflikter och folkvandringar. Hela 100 miljoner människors liv kan slås i spillror och 25 miljoner dö före 2030 som följd av klimatförändringarna, uppger Världsbanken. Allt fler forskare även i Finland efterlyser en utbildning som ger kunskap och beredskap för att tackla klimatförändringarna. Pedagogiken har alltid setts som ett medel att tillrättalägga samhällets olägenheter. På många håll har man skrivit målsättningar och strategier för hållbarhetsutbildningen. I Finland tog det fast fart på 1990-talet och hållbar utveckling har funnits med i de nationella läroplansgrunderna sedan 2004. Grunderna för den grundläggande utbildningen från 2014 nämner ordet hållbar sammanlagt över 180 gånger, direkt följt av orden utveckling, livsstil eller framtid. Definitionen på hållbarhetspedagogik följer däremot inte UNESCOs definition, utan vilar på begreppet ekosocial bildning. Detta begrepp kan härledas till de politiskt-ekonomiska begreppen social-ekologische, ökosocialische eller ökosociale markwirtschaft, som alla innebär en kombination av socialistisk marknadsekonomi och ekologi. Ökosocialismus nämns i kombination med bildung, folkbildung och Erziehung, undervisning. Dessa tankar har framförts sedan 1970-talet i länder där man talar tyska. Från 1980-talet kopplas tankarna specifikt ihop med hållbarhet och klimatförändringar. Även i USA och Australien har ekosocialistiska tankegångar existerat allt sedan 1970-talet. Ekosocial bildning är alltså ett politiskt-ekonomiskt begrepp som avser en globalt ansvarig socialistisk samhällsmodell i motsats till kapitalism. Trots en kort beskrivning av ekosocial bildning ger de finländska läroplansgrunderna inga direkt konkreta redskap för läraren. Systematiska statliga utvärderingar över implementeringen av hållbarhet i olika skolstadier och skolformer har lyst med sin frånvaro.
med undantag av yrkesutbildningen. Man vet därför inte om det som gått ut skolan i Finland nu har en större beredskap att tackla hållbarhetsfrågorna och axla ansvar än tidigare generationer. Utbildningen är ett medel som styrs av politik och ekonomi. Och vi är alla som lärare, lärarutbildare och samhällsmedlemmar mer eller mindre insnärjda i dessa ofta motsägelsefulla värderingar och maktkonstellationer. Hållbarhet ses därför ofta som ett svårt och normativt uppdrag. Då vi som utgör den vuxna generationen inte lyckats med hållbarhetsuppdraget kan vi knappast leda de yngre mot ett tydligt mål. Men vi kan ge dem verktyg att själva skapa en bättre framtid och att överskrida det rådande. Det sker genom att vi gör barn och unga uppmärksamma på hur världen ser ut, involverar dem i kritiska diskussioner och låter dem bygga egna visioner, där vi inte på förhand vet vad utgången blir. Det är på gång ett maktskifte som reser sig underifrån, där otaliga unga och otåliga unga börjar axla ansvar. Greta Thunberg och hennes aktiva anhängare, bland annat i Finland, är exempel på detta fenomen. Om hållbarhetspedagogiken däremot strävar till att förändra andras beteende är vi ute på hal is och närmar oss det som kallas indoktrinering. Världsbilderna är många och behöver förvara det. Som lärare och lärarutbildare måste vi hjälpa de unga att utveckla egna världsbilder. Handlingskraften behöver en grund. Jag är engagerad i flera pedagogiska forskargrupper som intresserar sig för hållbarhetsfrågor. Dels ur policyperspektiv och dels ur teoretiska och didaktiska perspektiv. Tillsammans med kollegan Harriet Siljakus utforskar jag beröringspunkterna mellan klimatpedagogik och utvecklande av världsbilder och livsåskådningar. En utbildning som stöder utvecklande av världsbilder behövs historisk förståelse, nutidsförståelse och en vilja att bygga framtidsvisioner. En sådan lärarutbildning ger plats för filosofi och historisk medvetenhet, som en grund på vilken den blivande läraren ges möjlighet att forma sin identitet. Kritiska reflektioner och diskussioner möjliggör etiska ställningstaganden. Samtidigt behöver den omgivning där lärandet sker vara trovärdig. I hållbarhetspedagogiska sammanhang ses ofta det transformativa lärande som en lösning. I sociologen Jack Messiroffs tappning handlar transformativt lärande om att utveckla kritisk reflektion, där den vuxna studerande lär sig att kritiskt utforska och reflektera över orättvisa och förgivettagna ideologier. I likhet med Aristoteles ser Veli-Matti Värri, som är filosofisk pedagog, pedagogikens primära uppgift att utreda vad det goda, det vill säga värdiga människolivet, är. Tillsammans med klasslärarstuderande Emelie Kockerell är jag med i ett projekt där vi med kollegor från de övriga nordiska länderna kartlägger hur man lyckats med att implementera Agenda 2030 i utbildningen. Emelie har just studerat hur hållbarhet implementeras på de 8 finländska universitet som erbjuder lärarutbildning. Resultatet visar att inom kursutbudet på lärarutbildningen finns ett fåtal obligatoriska kurser som inbegriper hållbarhet, trots att hållbarhet enligt läroplanen ska finnas med som ett ämnesöverskridande kompetensområde och vara inkluderat i alla ämnen i skolan. Resultatet visar också att hållbarhet inte finns med som någon konsekvent linjedragning som löper genom universitetets strategier, lärarutbildningens målsättning, kursutbud och kursinnehåll. Situationen i Finland är inte unik.
Enligt UNESCO fanns hållbarhet med i lärarutbildningen i endast 7% av världens länder 2018. Tillsammans med före detta kollegorna Ann-Kristin Furu och Lisa Suomela har jag undersökt hur 200 första årets studenter på utbildningen för förskollärare 2015 och 2017 förstod begreppet hållbar utveckling. Resultatet visade att 63% av studenterna hade en begränsad förståelse. I övrigt var resultatet heterogent och inställningen varierade från uppgivenhet till framtidstro. Svaren på en enkät om undervisningen i hållbarhet bland personalen vid de 8 universitet som erbjuder utbildningen visade att undervisningen om hållbarhet varierade i mängd från en föreläsning till 28 timmar under hela utbildningen. Dessutom vilade ansvaret för hållbarhetsundervisningen på en eller ett par lärare. Problemet är motsvarande på till exempel Island, där lärarutbildningen inte heller lyckats ge hållbarhet den tyngd som behövs och inte heller integrera det i alla ämnen. Men trots dessa resultat är jag hoppfull. På Helsingfors universitet har vi de två senaste åren mobiliserat krafter över ämnesgränserna och bildat hållbarhetsarbetsgrupper där lärare och studenter samverkar och har ledningens stöd. Arbetet berör undervisning, forskning och så kallad campus greening där nya hållbara rutiner utarbetas. Gemensamt utvecklingsarbete är möjligt. Målet behöver på sikt vara att alla skolor och universitet ska genomsyras av ett målmedvetet helhetsinriktat hållbarhetsarbete på alla plan. Från val av investeringar till dagligt bemötande av varandra. Det som uttalas i teorin behöver bli verklighet. För att återgå till pandemin ska jag diskutera hur covid-19 påverkat hållbarheten. I våras, när så mycket stannade upp, syntes en tydlig minskning av koldioxidutsläpp och förhoppningen växte om att vi går en hållbarare morgondag till mötes. Det visade sig vara en chimär. De ekologiska framstegen utplånas allt mer. För den sociala hållbarheten har pandemin inneburit ett stort steg bakåt. Inom utbildningen har tekniken framstått som en räddare i nöden. I Finland har ett stort digitalt skutt tagits de senaste månaderna. Utan detta skutt skulle vi kanske inte alla vara samlade här nu. Men detta skuttande har ett högt pris. Det öppnar nya möjligheter men försätter världens befolkning i en mycket ojämlik position. Inte på långt när alla har den utrustning som distansundervisningen förutsätter. Inte ens i vårt land. I slutet av april saknade 50% av de elever som inte kunde gå i skola i världen, alltså över 800 miljoner skolelever, en dator. Och av det övriga var 40% utan internetuppkoppling, enligt UNESCO. Det kan ställas mot att 12 miljoner av världens barn fortfarande inte alls går i skola. Reell skolgång är alltid eftersträvansvärd. Nu har det tydligare än någonsin visat sig att skolan fyller många andra funktioner än vad som kan uppnås med distansundervisning. Distansundervisningen bidrar också till en oerhörd ekonomisk ojämlikhet. Den amerikanska samhällsanalytikern Naomi Klein rapporterar att ledare av företag som upprätthåller digitala undervisningsplattformar förhandlar med toppolitiker. Covid-läget är ytterst positivt ur digitala företags synvinkel. Har ni studerat listor över världens miljardärer? Det är omkring 2500, vilket motsvarar folkmängden i Korsnäs eller Gränna. Om det hade ett eget litet land skulle det vara världens tredje rikaste. Och vem är i topp bland dem? Ta reda på det. När vi utvecklar den digitala undervisningen spelar vi nämligen världens allra rikaste direkt i händerna.
Digitaliseringen äventyrar också individernas rättssäkerhet och innefattar sådana faror som barnkonventionen påtalar. Allas liv blir mer och mer utsatt för digital manipulation och kontroll, till och med i hemmet. Vi får inte heller glömma de faror som härrör sig från brytningen av konfliktmineraler och insamlande av digitalt skrot. Alla dessa problem kräver ansvarsfull internationell lagstiftning. Det behövs alltså mer än ett digiskutt. Det behövs framförallt moraliska och kunskapsmässiga skutt. Som avslutning, ordet kris används också för att beskriva en positiv vändpunkt. I covid-krisen har det gått att mobilisera krafter och ändra på rutiner mycket snabbt. Men förändringar kräver vilja och handling. För att hållbarhet ska få en stark position i såväl skol- som universitetsutbildning blir mer än vackra ord i strategier, måste vi vilja jobba över gränser, såväl geografiska som ideologiska. Det behövs gemensamma kraftåtgärder så att det löper en hållbar tråd från utbildningsstrategier till universitet och lärarutbildning, till konkreta läroplaner och till skolor. En sådan tråd vävs och förstärks i ett dagligt värv som inte vilar eller stannar upp från sitt moraliska uppdrag. Så ja, vi står inför en vändpunkt. Om så många som möjligt är med och väver och vågar ta risker. Stort tack. Tack så mycket, Lilian. Här fanns det väldigt gott om frågor att diskutera med våra utbildningsministrar. Anna Ekström som finns med oss här i Stockholm, Sveriges utbildningsminister, och undervisningsminister Li Andersson som finns på Hanaholmen i Helsingfors. Jag tänkte börja med den fråga som Lilian ställde här på slutet. Är covid-19 en vändpunkt för skolan? Vad säger du, Anna? Jag håller med om att covid-19 ställer mycket, har betytt mycket för skolväsendena. Vi har tagit ett digitalt skutt. Vi har alla gått över till mer digital undervisning. I Sverige så har vi ju dragit en gräns vid 15 års ålder. Alla över 15 har fått sin undervisning digitalt under våren, medan vi höll skolor och förskolor öppna under våren. Och det jag kan se är att det här digitala skuttet, det har varit bra för mycket. Oj då. Det här digitala skuttet, det har inte nått till mig som inte ens kan sätta på en mikrofon och klara ett digitalt seminarium. Du får börja med att summera vad du sa här, ja, i början, Anna. Jag sa att det var roligt att se Li igen första gången på ett halvår. Jag har längtat efter dig, Li. Och precis som jag har längtat efter mycket mänsklig och fysisk kontakt under den här väldigt besvärliga våren. Vi har tagit ett digitalt skutt i skolan, framför allt i gymnasiet och på vuxenutbildningen och universiteten. Där har vi i Sverige gått över helt och hållet till digital undervisning under våren, medan undervisningen för barn under 15 fortfarande har ägt rum i skolan. Den digitala undervisningen har fungerat bättre än man kunde drömma om, men den har varit orättvis. Precis som Lilian Wolf sa, så har det spelat stor roll vilka barn och vilka ungdomar som har goda möjligheter att studera digitalt. Hur mycket plats finns det hemma? Det är en väldig skillnad att vara trångbodd jämfört med att ha ett stort och luftigt hem. Det är väldig skillnad mellan att inte ha tillgång till uppkoppling och att ha god tillgång till uppkoppling. Det är en mycket stor skillnad om man har bra digitala verktyg eller om man inte har det. Och vi har också sett hur viktig skolan som social gemenskap är, och också skolan som en trygg plats. Och det vill jag säga är den andra riktigt stora erfarenheten av covid-19 för skolan. Vi älskar vår skola.
Skolan är så viktig för barn och elever. Det är en trygghet, särskilt i en värld som är skakad av en pandemi. Och det är också en plats där man inte bara lär sig utan faktiskt också får ett bra liv. Så jag känner att covid-19 har gett oss en väldigt nyttig läxa på många olika plan. Och en sån läxa är att skolan är väldigt, väldigt viktig för barns välbefinnande. Vad skulle du säga, Li? På vilket sätt tycker du att covid-19 har varit en vändpunkt för skolan? Ja, för det första vill jag säga hej till Anna och hej till er alla i Sverige också som följer med det här seminariet. Det är trevligt att få diskutera skolfrågor och utbildningspolitik med mina kollegor igen. Jag håller faktiskt med Anna väldigt långt. Jag tycker fast vi hade en lite annorlunda modell som vi genomförde i Finland i våras i och med att vi övergick till distansundervisning också inom grundskolan. Det vill säga enbart elever på årskurs 1-3 hade rätt till närundervisning under våren och i övrigt så var i princip alla elever också inom grundskolan undervisade på distans i en 2 månaders period. Och visst så påvisade de styrkor som vi har i skolan och i vårt utbildningssystem. Det är att lärarna är högt utbildade, deras pedagogiska kunskap klarar av att i princip på ett dygn göra någonting som man aldrig har gjort tidigare under hela den finländska grundskolans historia. Det vill säga att helt övergå till digital undervisning och undervisning på distans. Men jag håller med, precis som vi hörde här i inledningsanförande så hade det ett högt pris också. I och med att vi vet att den här utvecklingen högst antagligen har förstärkt skillnader mellan elever beroende på deras hemförhållanden. Det vill säga alla elever har inte haft samma möjligheter att studera hemifrån. Alla familjer har inte datorer, för att inte tala om att de har fler datorer för alla de olika barnen. Allas föräldrar har inte heller möjlighet att stödja barnen i deras inlärning på samma sätt. En annan insikt som jag nog tycker att vi har kommit till också här i Finland och som jag tycker att har blivit tydlig speciellt nu under hösten när alla har återgått till närundervisning. Och speciellt nöjda har barnen själva varit. Jag har fått överväldigande positiv respons både i våras och nu i höst av just eleverna själva som är väldigt glada över att få komma tillbaka till skolan. Så handlar just om att skolan är mycket mera än bara ett ställe där man lär ut viss information eller vissa färdigheter. Och den här sociala aspekten av hållbar utveckling är omöjlig att genomföra om vi talar om undervisning enbart på distans. Därför att det också handlar om sociala färdigheter och det handlar om hur man växer upp som medborgare och som människa, som en del av ett samhälle tillsammans med andra människor där vi också ska lära oss att interagera tillsammans och tillsammans bära ansvar för vår miljö men också för varandra. Så jag tycker nog att vi som samhälle har kommit till stora insikter om betydelsen av skolan också i ett socialt avseende. Så att covid-19 har inte bidragit till social hållbarhet utan snarast det motsatta. Är det slutsatsen av vad du säger, Li? Ja, så ska jag säga, jag brukar själv säga här i Finland att det finns inte en enda sanning om hur våren gick. I och med att det finns en mängd olika sanningar och elever har klarat sig olika bra. Så finns det ju förstås många lärare som tycker att de har fått väldigt viktiga nya insikter också om sitt eget arbete, om pedagogik och om samarbete mellan lärare. Men att själv tycker jag nog att samtidigt som vi förstås vill utveckla undervisningsmetoder och vill utveckla pedagogiken så tycker jag att den viktigaste lärdomen ändå var betydelsen av skolan som ur ett samhörighetssynvinkel. Och här i Stockholm nickar Anna instämmande. Ja, jag håller helt och hållet med. Det är så överväldigande att möta den lycka som gymnasieeleverna visar när de får komma tillbaka till sin gymnasieskola. Men också gymnasielärarna.
Jag har ju varit med på många distanslektioner under det här vårterminen, och då har jag ju stött på elever som för första gången inser hur viktiga lärarna är och hur viktig undervisningen är. Men jag har också träffat lärare som nästan gråter och säger att det tråkigaste som finns är en tom skola utan elever. En skola utan elever är sorglig att se. Och den här längtan efter en fysisk kontakt. Jag glömmer aldrig en lektion jag var med i vaniljkräm. För blivande kockar och kallskänkor, där de stod hemma i sina kök och de arbetade så hårt, de var så duktiga eleverna och lärarna var fantastiska. De stod i ett tomt skolkök och visade via webben hur man skulle vispa och hur man skulle stoppa ner fingret och smaka. Men de kunde ju inte smaka på elevernas vaniljkräm. De kunde inte känna om konsistensen var helt riktig. Och framför allt så kunde de inte lägga armen om den elev som fick spelet när hen inte fick till sin kräm på rätt sätt. Och det där kände jag ju djupt in i märgen, att vi människor vill vara tillsammans. Och ju förr vi kan öppna skolorna och ha skolorna öppna, under säkra förhållanden förstås, desto bättre. En annan fråga som Lilian lyfte här i sitt inledningsanförande är ju vad som egentligen är syftet med undervisningen i hållbarhetsfrågor. Om syftet är att ge eleverna verktyg att själva ta ställning eller också påverka deras inställning. Lilian nämnde ordet indoktrinering. Vad säger du, Li, som ju leder ett parti som betecknar sig som rödgrönt, vilket är hållbarhetsundervisningens syfte, tycker du? Alltså jag tycker undervisningen har förstås många olika målsättningar. Alltså dels så handlar det ju om att ge elever kunskap om hur världen fungerar. Det vill säga, varför står vi inför den typ av ekologisk katastrof som vi står inför, både om man tittar till biodiversiteten men också klimatförändringen. Att man så att säga förstår vad det beror på, vilka typer av val som påverkar. Där åtminstone många unga klimataktivister som jag har talat med tycker att det är viktigt att man i skolan liksom inte enbart betonar frågor som har att göra med individuella val, utan också lösningar på systemnivå som då har kanske mer att göra med samhälleliga frågor som energiproduktion till exempel, eller industri, hur vi rör oss, trafik och så vidare. Men sen är det förstås också viktigt att man ger unga en kunskap i fråga om hur man själv kan påverka samhället. Och där tycker jag ju nog att de ungas klimatrörelse till exempel är ett liksom tecken på att vår skola fungerar. Det vill säga att den också ger unga en känsla av att de har ett aktörskap som man kan använda i frågor som är viktiga. Både för det, i fråga om deras egen framtid, men förstås också i fråga om hela världens framtid. Så att det här är också någonting jag har betonat de skolbesök jag har gjort och när jag har haft möjlighet att delta i olika evenemang som har berört hållbar utveckling och klimatpolitik. Att det också är viktigt att man i skolan lär sig hur man som enskild individ kan påverka samhället om det är någonting man vill göra. Så att, borde alla vara som Greta Thunberg då? Är det det du... Nej, det är inte det jag säger, utan jag säger att det är viktigt att unga har kunskap i fråga om hur man kan påverka om man vill. Och det där är ju liksom Greta ett bra exempel också på att det finns inga begränsningar om man verkligen ger sig in på någonting, utan att också en enskild skolelev kan skapa en global rörelse ifall man bara har tillräckligt med energi och tror på det man står för. Vi ska inte fastna för mycket vid Greta Thunberg, men hon är ju en förebild för väldigt många ungdomar. Är hon en bra förebild? Jag tycker hon är en utmärkt förebild. Jag tycker att Greta Thunberg visar med hela sin gärning precis det som Lilian pratade om. Nämligen det som jag tänkte när jag lyssnade på dig, Lilian, och som jag tänker varje gång jag ser och hör Greta Thunberg, det är ju att i våra nordiska läroplaner så är det så tydligt framskrivet att vi ska se till att barn och elever får med sig grundläggande kunskaper så att de har möjlighet att göra egna bedömningar. Men vi har också ett uppdrag i våra läroplaner att barn och elever ska utveckla en förmåga att faktiskt kritiskt granska och föra världen framåt. Och jag brukar alltid tänka och det, att jag skulle vara väldigt rädd för en skola
där elever kom ut och bara hade med sig faktakunskaper och inte hade med sig en förmåga att analysera och reflektera kritiskt och också göra en egen bedömning av hur man ska hantera den fakta man har framför sig. Men jag skulle också vara väldigt orolig över en skola där barn och elever kommer ut med en god argumentationsförmåga men utan de grundläggande faktakunskaperna. Jag vet inte vad som skulle vara värst. Men jag tycker Greta Thunberg väldigt tydligt visar att båda behövs om man vill göra världen till en bättre plats. Men gränsen mellan indoktrinering och undervisning, vart går den? Ja, men det har vi väl diskuterat så länge vi har uppfostrat barn i världen. Jag kan inte dra en gräns mellan indoktrinering och uppfostran och undervisning. Men jag är väldigt bestämd på att barn och elever har rätt att få tillgång till den bästa evidens, alltså den bästa kunskapen och den bästa vetenskapen vi har. Men barn och elever har också rätt att få verktygen med sig för att kunna ifrågasätta och föra forskningen vidare. Hade barn och elever inte fått det tidigare i historien så hade vi inte haft relativitetsteorin och andra stora tekniska framsteg. Både goda faktakunskaper och god förmåga att kritiskt granska den behövs. Det här reflekteras ju också i läroplanerna väldigt starkt. Alltså där man dels så betonar man de grundläggande faktakunskaper alla ska ha inom vissa ämnen, men att så handlar det ju också väldigt mycket om att kritiskt kunna granska olika typer av information som man kan dela av i samhället idag. Det vill säga, vad skiljer en vetenskaplig artikel från en insändare till exempel? Hur kan man skilja på falskt och sant i fråga om olika typer av texter som man stöter på sociala medier till exempel? Vad är skillnaden mellan sånt innehåll i media som produceras på kommersiell basis till exempel och mellan sånt som produceras helt enligt journalistiska principer? Så det här är också någonting som läroplanen återspeglar, att det är extremt viktigt att barn och unga också får redskap för att göra den här typen av analys. Så Li, du har så rätt. Och det här, alltså för barn och elever så behöver man ju lära sig att förstå de här mekanismerna för att kunna hantera en värld där man på sociala medier ju sköljs över av en flod av en blandning av rykten och evidensbaserade fakta. Det som är sant och det som är falskt och det som är bara rena påhitt och det som är rykten. Och där man faktiskt också måste vara beredd på att granska sånt som kommer från människor från alla skikt i samhället. Hur ser man då med läroplanerna till att den här undervisningen verkligen äger rum? Att elever får ungefär en likvärdig undervisning i hållbarhetsfrågor? Borde hållbarhetsfrågorna ha egna ämnen i skolan eller ska det gå som en röd tråd genom hela undervisningen? Nej, men jag tycker att det är bra att hållbarhetsfrågorna löper igenom hela undervisningen som en röd tråd. Jag ser ju inte hur man kan undervisa på ett bra sätt just i hållbarhet utan att också ha en bra undervisning i fysik och en bra undervisning i modersmålet svenska för vår del då och så vidare och så vidare. Det ligger liksom i sakens natur att det måste vara en tvärgående undervisning och likvärdigheten är ju viktig. De här frågorna är svåra att nagla fast i en läroplan. I Sverige så har vi ett antal, vi försöker ge hjälp till lärarna att via stödmaterial och vi har en samordnare för Agenda 2030 som kommer att göra stor nytta också. Men till syvende och sist så är det ju en uppgift för den erfarna och kunniga och välutbildade läraren. Och där vet vi att vi har stora skillnader i Sverige. Vi har en lärarbrist som gör att det finns en risk för att elever inte får den undervisning som de faktiskt har rätt till, helt enkelt på grund av bristen på lärare. Och vi vet ju att här är ett område där Finland jag tycker att Finland har lyckats mycket bättre än Sverige med att se till att undervisningen är likvärdig och bland annat genom att säkerställa att läraryrket är väldigt attraktivt i Finland jämfört med i Sverige. Så här har vi att jobba med, så jag får låta mig inspireras av er, Li. Tycker du också, Li, att det här ska vara en röd tråd som går genom hela undervisningen, hållbarhetsfrågorna, eller bör det has egna ämnen och på det sättet ett tydligare fokus? Också den finska läroplanen utgår från att det är en röd tråd som behandlas inom ramen för olika ämnen och man talar också om gränsöverskridande kompetenser där man då kan behandla innehåll också från många olika ämnen. Så att den här grundläggande tanken om att det är ett ämne som inte går att liksom boxa in bara som någonting som undervisas ur en synvinkel, så
så återspeglas också här. Men förstås så, i praktiken så, så är ju just lärarens roll väldigt viktig också, det att, att lärarna har de redskap som de själva upplever att de behöver i sin egen undervisning. Och där är ju då dels så lärarutbildningen extremt central, men också, också fortbildning. Det vill säga vilken typ av fortbildningskurser som man då kan erbjuda, erbjuda lärare också för att ge dem kanske mer fördjupad kunskap och mera redskap som de behöver för den här undervisningen. I ett finskt perspektiv så, så måste jag säga att personligen så har jag varit mest ska säga orolig, men kanske vill liksom lägga tyngd på vår yrkesutbildning. Vi har ju ett lite annat system för utbildning på andra stadier än i Sverige, där man har liksom, vi har ju indelad gymnasie- och yrkesutbildning skilt här. Och jag tycker själv att vi kanske inte är så bra på att utnyttja vår yrkesutbildning i fråga om undervisning i hållbar utveckling på samma sätt som man gör inom den allmänbildande utbildningen i gymnasier och i grundskolan. Att där är det också viktigt att liksom samma tanke om att hållbar utveckling också har att göra med liksom ett hållbart medborgarskap, och det har att göra med liksom många viktiga medborgarkunskaper som man ska kunna skaffa sig inom ramarna för utbildningen, att det här också är någonting som man synliggör och kommer ihåg att undervisa inom yrkesutbildningen. Att det kan inte enbart handla liksom om vissa yrkeskunskaper som man ska skaffa där, utan att det också är viktigt i fråga om ungas jämlikhet. Att de som studerar på yrkesprogram här får tillräckligt med allmänbildande kunskaper och färdigheter. Du nämnde fortbildning för lärarna, men handlar det här också om ett eget kunskapsinhämtande som lärarna måste ägna sig åt, att följa med de här frågorna noggrant för att kunna ge eleverna svar på alla de frågor som dyker upp i klassrummet? Ställer det högre krav på läraryrket i framtiden? Jag tror att läraryrket är kanske ett speciellt yrke just därför, för att förstås så i takt med att samhället förändras så förändras också kraven på läraryrket, så att det är ju nog definitivt ett yrke också där det är viktigt att det finns en villighet och en beredskap bland lärarna att också delta i fortbildning, och det är någonting som vi har satsat på ganska mycket i Finland just därför, för att tanken har varit att man inte enbart kan satsa på att ha en god grundläggande lärarutbildning i början, utan att det också måste finnas möjligheter för lärare att kunna fortbilda sig under hela sin yrkesbana. Just på grund av att samhället förändras, vi får mer information, speciellt om man tänker på frågor som har att göra med hållbar utveckling, klimatförändring till exempel. Men att sen finns det olika modeller också i fråga om lärares fortbildning som jag tycker att vi borde fundera på hur vi kan utveckla. Att i fråga om digitala kunskaper så har vi haft ganska bra erfarenheter i Finland av en slags tutor-lärarmodell. Där vissa lärare som har haft möjlighet att delta i fortbildningar gällande digitala färdigheter och kunskaper sen har fört vidare de här kunskaperna i sin egen skola, att man liksom lyckas bilda nätverk på olika håll i landet i olika skolor och därmed också kunna sprida de här kunskaperna bredare än i fråga om bara de lärare som själva har deltagit i kurserna. Det här är kanske en modell som vi kunde fundera på också när det gäller hållbar utveckling och undervisning i fråga om det. Vad tycker du, Anna, vilka krav ställer de här hållbarhetsfrågorna på läraryrket och lärarutbildningen? Jag skulle nog framförallt säga att i verkligheten så tar svenska lärare ett mycket stort ansvar för att följa med den här typen av frågor. Det läge som jag skulle vilja uppnå, det är ju att vi har en ständigt närvarande och tillgänglig fortbildning i de här frågorna. Och då tänker jag framförallt på möjligheterna vi har för Skolverket att ha den här typen av fortbildningsinsatser som bygger på ett kollegialt arbetssätt där man på en skola, för att det är uppenbart när vi lyssnar här att det finns en stor risk att hållbarhetsfrågorna blir en fråga för en eller två eldsjälar. När det vi förstår är att det här är frågor som måste genomsyra undervisningen i många ämnen. Och då tror jag att kollegialt arbetssätt där man tillsammans går igenom vad de olika ämnena förutsätter, det är den klokaste vägen framåt.
Lärarutbildningen är ju jätteviktig också, men den är ju för de som kommer nya till lärarutbildningen. Den stora gruppen lärare finns ju redan i dagens skola. Men min bild är att det finns lärare som tar ett mycket stort eget ansvar för att själv skaffa sig den här informationen. Och jag är liksom, skälet till att vi har gett Skolverket i uppdrag att ta fram den här typen av stödinsatser är att det behövs. Kommer det att ställa andra krav på läraryrket då, att läraryrket blir mer eller mindre attraktivt i framtiden? Ja, det vanliga är ju att man svarar ja på sådana frågor, men jag skulle nog säga nej. Är det någonting som präglar läraryrket genom årtusendena så är det att det alltid har, att det alltid har anpassats efter nya förutsättningar, nya kunskaper och nya villkor. Läraryrket har aldrig varit detsamma år från år, utan det har alltid utvecklats. Men det har gjort det på, med ganska så traditionella och vanliga medel. Den yrkesskickliga och erfarna läraren som gick på lärarutbildningen för väldigt många år sedan har fortfarande väldigt, väldigt mycket att ge. Fortfarande har alltid haft väldigt mycket att ge. Och läraryrket har ju alltid varit ett yrke där man har blandat teoretisk och praktisk kunskap. Och när man blandar teoretisk och praktisk kunskap i ett akademiskt yrke, ja, då blir samspelet mellan äldre och yngre lärare alltid jätteviktigt. Vi har aktiva följare med oss på ibland publiken, och Karin har ett par frågor här som har kommit in. Yes, jag har två frågor här som jag tänkte ställa, och jag ställer dem båda och så får ni välja i vilken ordning ni svarar på dem. Vi har en tittare som skriver så här. I föreläsarens keynote kunde man ana en kritik mot ett kapitalistiskt system, inom parentes ökad ekonomisk ojämlikhet, att vi spelar storbolagen i händerna, avfallsfrågor med mera. Hur resonerar utbildningsministrarna om detta? Hur hör skolans funktion ihop med det ekonomiska system vi befinner oss i? Det var den första frågan. Den andra frågan som vi har gäller klimatoro. Vad är skolans roll gällande strategier för att hjälpa barn att hantera klimatoro? En undersökning från 2019 visar att 7 av 10 barn är oroliga för klimatförändringarna. Hur blir vi världsledande här? Ska vi börja med den första frågan som handlade om ekonomi? Jag tycker Li kan börja med den. Ska jag börja? Mitt svar på det här skulle kanske vara att tittar man på vilka de mest effektiva sätten är att satsa på ökad jämlikhet i samhället, så är det ju absolut skolan och utbildningen. Att det finns fortfarande, vi har talat mycket i Finland också om behovet av satsningar på utbildning, och vi har velat också internationellt lyfta fram ett slags investeringsperspektiv vad gäller utbildning. Att de ministrar som jobbar med ekonomiska frågor inte ska titta på utbildningen som en utgift, utan tvärtom någonting som det lönar sig att satsa pengar på, därför att avkastningen i fråga om samhället är stor. Alltså dels vad gäller jämlikheten i samhället i stort, men också förstås på en individuell nivå. Så att jag hoppas att vi går mot en tid där vi kommer att se allt mer satsningar på utbildning på alla olika stadier, alltså också i fråga om vuxenutbildning till exempel. Det här jag nog tycker att hållbar utveckling också förutsätter att vi är beredda att satsa mer på utbildnings- och fortbildningsmöjligheter för människor i alla åldrar. För vi behöver alla kunna ta del av de här kunskaperna och den här informationen. Så att satsningar på utbildning och hela skolan tycker jag är helt centralt ur ett jämlikhetsperspektiv, både nationellt och internationellt. Jag antar att du kan skriva under på, Anna, eller hur? Jag skriver under till fullt och fast på detta. Och sen är jag ju också övertygad om att en ekonomisk politik som ser till att vi har mindre klyftor i våra samhällen, det är en politik som är inte bara anständig utan också väldigt lönsam. Inte minst utifrån ett hållbarhetsperspektiv. Så att, nej men det skriver jag under på. Klimatoron då, hur ska lärarna hantera den, elevernas klimatoro? När jag såg den uppgiften första gången så kom jag att tänka på när jag var ung. När jag gick i skolan på 70-talet, då var vi livrädda för kärnvapenkrig. Och min erfarenhet och det som jag tror är de allra flestas erfarenhet, det är att det
den oron, bästa sättet att hantera den var genom mer kunskap, mer information, mer upplysning och goda möjligheter till att faktiskt agera både lokalt och på den globala världsscenen. Så jag skulle vilja besvara den frågan med att säga att mer kunskap, mer öppenhet och en större möjlighet för barn och unga att själva engagera sig. Vad säger du, Li? Jag brukar säga att det bästa botemedlet mot världsångest som jag känner till är att dels att det finns kunskap om vilka typer av lösningar som kan råda bot på problemet. Det är ju någonting som är helt centralt om man talar om klimatförändring till exempel, att alla vet om vilka typer av teknologiska innovationer som görs och vad det finns för möjligheter i fråga om att minska utsläppen och utöka kolsänkorna. Och det andra är också det att man själv, speciellt om man hör till dem som har stor ångest, att man då också gör någonting. Man har en känsla av att man har dragit sitt strå till stacken och försökt råda bot på de problem man ser i samhället. Och då återkommer vi till det här om hur viktigt det är att unga också vet hur de själva kan påverka, hur de kan aktivera sig ifall man vill. Man måste ju inte, men för de som vill så tror jag att det är helt centralt. Har vi fler publikfrågor? Nej, inte just nu. De här hållbarhetsfrågorna leder ju oss också fram till frågan hur skolans roll i samhället i stort kommer att se ut i framtiden. Kommer det ställa krav på en mer intensiv dialog med forskning, med näringsliv, med civilsamhället för att kunna hantera de här hållbarhetsfrågorna? Vad säger du, Anna? Ja, absolut. Och jag ser också att med den covidkris och coronakris som vi alla fortfarande befinner oss i, så har vi den har ju fört med sig så mycket elände för alla våra länder och för våra medborgare. Det har varit en förfärlig tid, det är en förfärlig tid. Men vi har också goda möjligheter att använda den här hemska tiden till att göra saker och ting bättre. Lilian var ju inne på det, vilka möjligheter det finns att stärka hållbarheten, den ekologiska, den sociala, de olika aspekterna på hållbarhet. Och jag tänker ju omedelbart på i den kris vi nu befinner oss i, så tittar jag på vår nära nordiska historia och ser hur Finland under 90-talskrisen utnyttjade den mycket svåra ekonomiska kris som då uppstod till att stärka och satsa på sin skolutbildning. Och i den här krisen vi befinner oss nu så ser jag ju stora, stora möjligheter att ge oss själva en grön återstart. Att vi ser till att vi via vuxenutbildning verkligen hjälper människor att komma tillbaka till jobb så snabbt som möjligt och ger den utbildning som behövs för att man ska kunna ta den nya tidens jobb. Och då är det väldigt mycket gröna jobb det handlar om. Vi kommer att satsa stora resurser på en mer arbetsmarknadsinriktad vuxenutbildning under den kommande tiden här i Sverige. Och då satsar vi extra särskilt på typ solcellsinstallatörer, på den typen av jobb som behövs i ett hållbart samhälle. Allt ifrån äldreomsorg till avancerad teknik. Vad säger du, Li? Måste skolan i allt större utsträckning öppna dörren mot resten av samhället? Eller är dörren tillräckligt öppen redan? Dörren är nog öppen, men förstås så finns det också alltid möjligheter att utveckla verksamheten och kanske också hitta nya sätt att samarbeta. Tittar man på speciellt utvecklingen i fråga om gymnasier i Finland, så har vi ökat samarbete ganska mycket med universitet och högskolor på gymnasienivå. Och också i läroplanen så står det också helt tydligt att till exempel samarbete med civilsamhälle ska vara en del av undervisningen, till exempel just i fråga om hållbar utveckling. Och det ser jag nog också som viktigt därför för att man ska inte heller ställa övermänskliga krav på lärarna i fråga om att de själva ska kunna inneha alla kunskaper i fråga om de här ämnena. Och där har ju också de här samarbetena en viktig pedagogisk funktion i fråga om hur man kan stödja lärarna i deras arbete och stödja inlärningen. Så att där ser jag nog att det finns möjligheter att fortsätta och utveckla det som man redan gör för tillfället. Vad tror ni att Sverige och Finland kan lära av varandra i de här sammanhangen? Jag tror att det finns massor. Alltså, vi har ju ett nära utbyte och också haft mycket kontakt med Anna under våren. Speciellt vad gäller, det har ju varit väldigt svåra frågeställningar som
vi har stått inför inom undervisningssektorn hela tiden vad gäller coronaepidemin. Alltså hela den här stora frågan om huruvida man ska övergå till distansundervisning eller inte. Hur man ordnar digital undervisning, hur man tacklar de jämlikhetsproblem som vi vet att det har fört med sig. Och speciellt nu när vi tittar på hur vi går vidare efter coronakrisen. Där jag nog ser att det finns stora möjligheter för att samarbeta också i fråga om att betona, framhäva rollen som utbildningen har. Vad gäller den här gröna omstarten för hela samhället, vad gäller vuxenutbildningen. Men också därför för att vårt ansvar nu är att satsa speciellt mycket på barn och unga. Så att vi kan se till att de eventuella klyftor som våren skapar i fråga om välfärd eller i fråga om inlärning mellan olika barn, mellan olika familjer, att vi också kan överbrygga dem så snabbt som möjligt. Att därför behöver vi också samarbeta i fråga om hur vi satsar på inlärning, hur vi satsar på stöd för barn, unga och familjer nu, så att de negativa effekterna av coronaepidemin blir så små som möjligt. Anna, du är en stor beundrare av det finska skolsystemet, det har vi hört många gånger. Mm. På vilket område skulle man kunna tänka sig ett fördjupat samarbete då mellan Sverige och Finland? Nej, men jag ser nästan inga gränser för hur mycket vi kan samarbeta Sverige och Finland när det gäller skolan. Och jag ser heller inga gränser egentligen för hur vi kan samarbeta i Norden. Det är något som jag tar med mig efter den här våren, hur viktigt det är med nordiskt samarbete. Det tycker vi nog alla. Tack så hjärtligt, Li Andersson på Hannaholmen. Och Anna Ekström här på Finlandsinstitutet. Imorgon lättar ju Finland på sina reserestriktioner så att snart kanske ni kan träffas på riktigt igen. Välkommen! Fast vi arrangerar det här som ett webbinarium så ska vi förstås ha en kaffepaus. Även om vi inte kan utnyttja den till att mingla och byta visitkort. Även det får tyvärr anstå för framtiden. Vi fortsätter det här webbinariet om en kvart. Då är klockan 14.15 här i Stockholm och 15.15 i Finland. Välkomna tillbaka då. Så, tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. I den här andra delen av webbinariet så ska vi tala lite mer specifikt om vad de här hållbarhetsfrågorna kommer att ställa för krav på läraryrket i framtiden och på lärarutbildning. Vi ska ha en liten paneldiskussion om en stund, men vi ska först lyssna på en inledning av Eva Friman som är ekonom och doktor i idéhistoria och som har lång erfarenhet av hållbarhetsutbildningar. Hon är föreståndare för någonting som heter Svedest vid Uppsala universitet och där hon arbetar bland annat med tvärvetenskaplig forskning fokuserat bland annat på global rättvisa, global utbyte och ekologiskt hållbarhet. Rubriken för Evas anförande är att rusta elever och lärare för vår faktiska framtid. Utbildning för hållbar utveckling inom lärarutbildningen. Eva är också med oss på distans, inte så långt bort som Hannaholmen. Eva finns i Uppsala. Och Eva, varsågod, ordet är ditt. Tack så jättemycket för en fin introduktion och det är jätteroligt att vara här. Jag ska dela min skärm. Men jag måste få tillåtelse att göra det. Av världen. Ja. Nu har jag tillåtelse att dela den tror jag. Och då ska jag göra så. Jag ser alla väl nu? Nu ser vi dig lite grann i en liten ruta där uppe och sen så ser vi dina powerpointare. Utmärkt, jättebra. Bara att du kör. Ja, tack. Som den fina introduktionen sa så är jag alltså föreståndare på Swedest och det är nu ett centrum för transformativt lärande för hållbar utveckling vid Uppsala universitet. Swedest historia ska jag bara dra för att den kopplas så väldigt väl till utbildning för hållbar utveckling i världen, åtminstone på en policynivå. Som säkert väldigt många av er eller alla som är med här idag vet så hade FN en dekad för utbildning för hållbar utveckling och jag kommer att säga ESD tror jag under den här presentationen och då menar jag utbildning och lärande för hållbar utveckling både i formell sektor men även kan vara informellt och icke-formellt. Men i alla fall,
Sverige var väldigt drivande för den här dekaden. Och Swedest inrättades av regeringen, finansierades av SIDA med syfte att bidra med utbildningsbestånd i samarbete då med SIDAs partnerländer. Jag var inte med i Swedest då, men det var ett centrumbildning väldigt lite kopplad men ändå till högskolan på Gotland. Sen ramverket som tog vid efter dekaden, när dekaden var slut 2014, det var från 15 till 19 då, GAP, Global Action Program on ESD, som var ett UNESCO-program på 5 år och som var, hade samma mål som FNs dekad, men det skulle skala upp och mainstreama kan man säga, utbildning för hållbar utveckling i alla länder, på alla nivåer, överallt i hela världen. Och då valdes vi av svenska regeringen som GAP-samordnare för Sverige och så som UNESCO GAP Key Partner och co-chair för Action Area 3 som fokuserar precis det som vi pratar om idag, då, lärare och utbildare. Det ramverket är nu färdigt och vid UNESCOs generalkonferens 2019 antogs ett nytt globalt ramverk som är ESD for 2030. Det kommer att lanseras i Berlin och vilken roll Swedes har där är inte bestämd, men någon roll kommer vi ha. Men i alla fall, det här är alltså de tre internationella ramverken vi har haft för utbildning för hållbar utveckling och som råkade sammanfalla med mitt centrum väldigt bra. Samtidigt som Global Action Program lanserades, nej inte samtidigt, men 1 år efter, då kom Agenda 2030. Och de 17 globala målen. Jag ska prata lite grann sen om att det inte gick så jättebra med integreringen av just GAP som var ett program för ESD då, och de globala målen. Jag vill säga också bara, som Lilian var inne på, det är ju inte precis så att nu har vi 17 globala mål och då kommer det att bli jämlikt i världen, vi kommer att lösa alla problem. Är det här en agenda, frågar hon ungefär. Som fortsatt kommer att göra att de rika då får åt sig. Att vi fortsätter det globala orättvisa, ojämlika utbytet över världen. Det är ju inte säkert. Jag tror på den här agendan och jag jobbar ju med den. Men det är klart att nu som universitetscentrum, ett tvärvetenskapligt transformativt centrum, så har ju mitt centrum både då att jobba med att stärka agendan och GAP när vi var det och nu ESD for 2030. Men samtidigt så är vi väldigt kritiskt granskande av det här och analyserande. Och det man kan säga det är i alla fall att det inte är så lätt att uppnå alla de här målen samtidigt. Det finns otroligt många inneboende motsättningar. Dessutom är det inte så att vi kan lösa gamla problem med de metoder som vi har använt för att när de uppstod. Utan det här kommer att krävas helt andra och kanske för långtgående åtgärder jämfört med vad de som har inflytande och har position kanske vill. Det får vi väl se. Vi var inne också, eller vi har inte varit inne, men Lilian och sen frågor också till ministrarna om indoktrinering i relation till utbildning som skapar förändringsagenter som själva bildar sig egna världsbilder och nya visioner för framtiden. Och Sverige fick förmånen att vara med när Sverige skulle till High Level Panel Framework i New York 2019. Och där gjorde vi ett arbete där vi delade in utbildning som reproduktion kan man säga. Utbildning som ett sätt att forma eller vidare vidmakthålla, forma nya goda normer och värderingar som ska ligga till grund för hållbar utveckling. Alltså det här hos studenter och vad är utbildning. Och det tredje är att fostra transformativa förändringskompetenser och förändringsagenter av de lärande. Om det är studenter eller lärarstudenter eller elever i skolan. Och då bestämdes faktiskt att regeringen i Sverige ska prioritera 4-7. Mål 4-7 som är ESD. I sitt arbete med mål 4. Olika mål svarar mot olika sätt att förstå utbildning i det här. Och ja, ni kan ju fråga om ni vill veta lite mer om det. Jag hade några bilder till, men man kan inte ha allt med i en presentation.
Så de har jag tagit bort. No, jag hade också förmånen att få vara med i UKÄ:s och Svenska universitetskanslersämbetets utvärdering av Sveriges lärosäten vad gäller hållbar utveckling i utbildningen. Det är ju inte nödvändigtvis nu, vill jag bara påpeka, att det är samma sak som utbildning för hållbar utveckling. För utbildning för hållbar utveckling handlar inte bara om att slänga in ett innehåll i redan befintlig skola, utan det handlar också om lärande miljöer och pedagogiska och didaktiska andra principer och hållbarhetskompetenser, men jag kommer till det. Men i alla fall, så man valde att utvärdera alla Sveriges högskolor och universitet med avseende på hållbar utveckling i utbildningen. Högskolelagen har funnits i Sverige, eller den har funnits i Sverige länge förstås, men en skrivning om hållbar utveckling har funnits sedan 2006. Alla lärosäten i Sverige ska i sitt arbete främja hållbar utveckling. Inte bara undervisa om, det ska främja i sitt arbete. Inte bara i undervisningen då, utan även i forskning och samverkan och så vidare. I den här utvärderingen som färdigställdes 2017 eller möjligen början av 2018, jag tror 2017. Vi började i alla fall 2016 när det var 10 år sedan då. Det hade vi enligt lag att främja hållbar utveckling för universiteten och högskolorna. Mindre än hälften av alla Sveriges lärosäten hade då övergripande mål och systematik i uppföljning vad gällde hållbar utveckling. Ännu färre arbetade just med ESD då. Pedagogik och didaktik, undervisning och lärande miljöer, hållbarhetskompetenser, transformation, alltså transformativa lärande miljöer som gör att elever och studenter är medskapare. Det var ännu färre som gjorde. Och endast 25% fick godkänt, alltså ett av fyra lärosäten följer lagen kan vi säga. Flera större lärosäten framhöll också just att lärarutbildningen är ett gott exempel hos dem. Där har de verkligen lyckats med integreringen. Medan andra, och jag kan ju säga det, mitt eget universitet, i sin egen självvärdering vad gäller lärarutbildningen så framhöll man att man hade två kurser och någonting annat också som skulle tillgodose att lärarstudenter fick med sig de här kompetenserna. Men när jag tittade på dem så gavs ju ingen av de kurserna faktiskt. Så att ett par av dem hade getts och en skulle kanske börja ges. Men där fanns det då ingen större systematik. Så det är väldigt olika också hur det ser ut på lärarutbildningen i Sverige åtminstone. Jag var ju en av bedömarna. Våra rekommendationer till lärosätena var att man måste i princip, alla som fick det, av de få då som fick det högre betyget i utvärderingen, hade övergripande mål för integrering av hållbar utveckling i sitt arbete och också genomtänkta uppföljningsprocesser. Och så och bör, tycker jag, det här röda det har jag skrivit till själv, men det röda är vad jag har lagt till om lärarutbildningen, för det gäller ju såklart lärarutbildningen också. Ibland till och med särskilt. En annan rekommendation var att skapa kompetens- och koordineringsorganisation för arbetet med hållbar utveckling vid lärosätet. Inte bara låta eldsjälar, som vi har hört innan också, göra en kurs eller faktiskt kompetensutveckla sina kollegor också så att just det ämnet har. Utan nej, en kompetens- och koordineringsorganisation för hela arbetet vid lärosätet är av väldigt stor av godo väldigt mycket. Och när man är då den som ansvarar för lärarutbildning, kanske ordförande för en programkommitté eller liknande, så kan man ju förstås ta stöd av den här. Etablerade definitioner av hållbar utveckling, ja, man kan börja utifrån det, därför att när vi utvärderade lärosätena så var det många som fastnade bara på vad är egentligen hållbar utveckling. Nu finns det ju vedertagna definitioner. Man kan alltid hitta en vedertagen definition som man kan börja arbeta med. Och inte ta det som en ursäkt för att alltså vänta på att det ska definieras en gång för alla. För så ser det verkligen inte ut vetenskapligt sett. Inget begrepp, inte ens demokrati, är definierat på ett sätt en gång för alla. Utan börja. Och sen se till att kompetens och intresse för hållbar utveckling, som ju då är vår faktiska samtida kontext och kommer vara ett bra tag in i framtiden också, blir ett urvalskriterium när man tillsätter ledningspositioner inom lärosätet, inte minst då, tänker jag, i det här sammanhanget, lärarutbildningen.
Sen också skapa möjligheter för att stötta flera saker. Kompetensutveckling förstås för lärare och lärarutbildare. Interdisciplinära samarbete inom lärarutbildningen och didaktisk och pedagogisk forskning. Alltså även inom det så behövs transdisciplinära samarbeten. Lärarstudenternas delaktighet och samverkan. Lärarstudenternas möjlighet att integrera hållbar utveckling i sina större uppsatser. Och sen förstås att inte bara fokusera innehåll. Som vi hört här tidigare i seminariet, faktakunskaper. I den mån då, jag är forskare och samhällsvetenskaplig och humanistisk forskare. Fakta har vi ju, men vi är, det kan man säga lika gärna överenskommelse som håller tills ny fakta blir mer vedertaget så att säga. Men okej, okay, fakta, innehåll vad gäller både processer och annat. Vad är det som händer i hållbar utveckling och den ohållbara utvecklingen? Absolut ska vi lära oss mer om det. Men även formerna. Så det som Anna sa, både och behövs förstås. Och om man bara lär om formerna så kommer inte det transformativa med ESD att faktiskt bli bli möjlig. Och jag vill bara påpeka också, det var någon som sa att ge elever och ge studenter. Det är omöjligt att ge någon kunskap. Jag vet att det är mer kanske av ett talesätt, men om vi tänker oss istället att vi möjliggör genom de lärande miljöer och de mentorer som vi har i skolan, som naturligtvis har massa kunskap, men den kommer bara in i en elev om eleven har motivation. Vi hade också rekommendationer till regeringen. Och de var att skapa möjligheter för att, nej ursäkta, nu har jag inte gått vidare. Jo, till regeringen. Genomföra en ny utvärdering av universitet och högskolor inom det här området. Därför att just själva utvärderingen gjorde att flera lärosäten startade en sån här process. Faktiskt. Så det är inte dåligt. Och då behöver det inte bara vara en stor nationell utvärdering. Man kan ju också se till kanske, som längre ner på den här sidan står det, överväg nya policyinstrument för att stärka hållbar utveckling inom högre utbildning. Eftersom lagen inte är nog. Bara 25% följer lagen. Man kan då också se till att hållbar utveckling, som även jag anser bör vara, inte ett eget ämne utan influera och genomsyra all utbildning. Men då i all utbildning även utvärdera. Alltså när man läser geografi så ska det finnas hållbar utveckling, ska, alltså en kompetens i hållbar utveckling ska utvärderas. Om man läser svenska så ska det göra det också och så vidare. Ja, ni ser de andra här, jag behöver inte ta allihop. Men förtydliga kopplingen också mellan Agenda 2030 och Utbildningsdepartementet i Sverige. Det var ingen rekommendation till regeringen, men det är en rekommendation som jag vill säga idag. Därför att ingen vid departementet är formellt utsett att ansvara för agendan. Agendan är vild, den är komplex, den är inte lätt, men utbildning ses av väldigt många av internationella samfundet som central för att kunna uppnå, eller åtminstone komma närmare måluppfyllelse för alla mål. Och därför tycker jag att någon på utbildningsdepartementet, både i Sverige och Finland, bör vara Agenda 21-samordnare. Nu sa Anna någonting om samordnare för agendan, men om det är så att det finns någon på utbildningsdepartementet i Sverige, då är det någonting som jag har missat och som är alldeles nytt i så fall. I styrdokumenten för lärarutbildningen, eller för lärare, för skolan och vad gäller lärare, så står det, i högskolelagen står det då, det har jag redan varit inne på, att vi ska främja en hållbar utveckling. I högskoleförordningen så finns det att alla de här grundlärare, ämneslärare, förskollärare, examen, där ska lärarstudenten visa kompetens i hållbar utveckling. I Lgr 11 som har uppdaterats flera gånger så står att skolan ska ansvara för att varje elev efter genomgången grundskola har fått kunskaper om förutsättningarna för en god miljö och hållbar utveckling. Och sen nämns det alltså 38, minst 38 gånger till i relation till förskola och fritidshem och massa ämnen. Det är ändå inte så att, ja, det är långt ifrån alla inom lärarutbildningen, långt ifrån alla i skolan som får det här tillräckligt. Vad skulle vara centrala aspekter av ESD i lärarutbildningen?
Ja, det måste finnas en systematik och röd tråd. Form och innehåll måste båda finnas i samtliga kurser. Helhetsperspektiv vad gäller innehåll, didaktik, pedagogik och hållbarhetskompetenser. Fokus på dem. Fokus på tvärvetenskaplig undervisningskompetens hos lärarna inom lärarutbildningen. Och det är klart att det kan man inte bara ha så där om inte det ingår. Fokus på relationen mellan skola och utbildning och samhället lokalt och globalt. Det är också jätteviktigt. Och sen samskapandet mellan lärarutbildare och lärarstudenter. Hur kan man åstadkomma det här då? Ja, vi har föreslagit för Uppsalas lärarutbildning att man bör ha se till att ordna ett löpande och initiera ett seminarium om utbildning för hållbar utveckling inom programkommittén. Och det är inte så himla tokigt, för att då om man själv, när man är ansvarig för ett program, får kompetens inom det här området och dessutom därmed kan stödja sina lärare och lärarstudenterna, så kommer det här att få ett bra mycket bättre genomslag. Som jag sa tidigare, ledningens engagemang är väldigt, väldigt viktigt. Kompetensutveckling för lärarutbildarna måste absolut till, och även tillskapandet av de transformativa lärandemiljöer som ska göra att lärarstudenterna och sen eleverna då, när lärarstudenten kommer ut i skolan, deltar aktivt och skapar tillsammans utbildning. Och sen ESD och hållbarhetsprofiler för lärarstudenterna som de kan ha med sig genom hela lärarutbildningen. Från början introduktion till självständigt arbete. Här har jag försökt göra mig en bild av vad är det som krävs. Vad är det? Det ska vara ett tvärvetenskapligt undervisningsinnehåll för att rusta lärare och elever för hållbar utveckling. Didaktiska och pedagogiska principer. Hållbarhetskompetenser som man fokuserar på. Och det här ska ske i en transformativ lärandemiljö, som jag sa. Samskapande och aktivt med aktivt deltagande från de som ska lära. Oj. Så mycket, Eva, för detta intressanta denna intressanta presentation. Och även här blev det en hel del frågor som vi ska försöka att bygga vidare på, och vi ska göra det tillsammans med en panel bestående av lärare som har varit verksamma inom det här området under många år och en blivande lärare. På Hannaholmen i Helsingfors finns Annika Luther, linjeledare för humanekologi på Töle gymnasium i Helsingfors, där man studerar samspelet mellan människa, samhälle och natur. Jag kan ju nämna att Annika också är författare och har skrivit flera ungdomsböcker, bland annat på temat klimatförändringar. En av dem handlade om hur isarna smalt och Helsingfors hamnade under vatten. Den rekommenderar jag till läsning. Tillsammans med Annika på Hannaholmen finns också Emma Heikkilä, som är styrelsemedlem i Finlands lärarstuderandes förbund. Emma ska bli klasslärare och ämneslärare i matematik så småningom. Här i Stockholm så har jag nöjet att hälsa Carolina Sandahl. Välkommen. Carolina är regionansvarig för Universitets- och högskolerådets verksamhet Den globala skolan, och också gymnasielärare och förstelärare på Globala gymnasiet här i Stockholm. Du har också lång erfarenhet av hållbarhetsfrågor i de svenska skolorna. Jag tänkte börja med att fråga Annika och Carolina. Det här är ju ett ämne som engagerar eleverna kolossalt mycket. Vilka är de vanligaste frågorna ni får om hållbarhetsfrågor? Och hur har de här frågorna förändrats över tid? Vill du börja, Annika? Vad är det eleverna vill veta? Ja. De vanligaste frågorna är ju kanske vad kan vi själva göra, och vad, spelar det någon roll vad vi gör? Och det är kanske det som jag tycker att är det svåraste, att hur man håller balansen mellan en sån här miljö- och klimatångest, och liksom så att man berättar hur eller att de får veta hur det är,
men samtidigt inte blir så förlamade av allt hemskt som händer och de krav som vi ställer på dem, att de helt enkelt slår tillbaka och inte vill göra någonting alls. Vad är din erfarenhet, Carolina? Ja, intressant. Jag funderade på frågan inför samtalet och just den här ansvarsfrågan som jag tror också väldigt tydligt kommer ut samhället som är utanför. Det diskuteras mycket vad individer kan göra och det är också många som lyfter fram olika handlingar, allt handlingsalternativ, och det smittar ju förstås av sig på elever och det kan bli det som blir en utgångspunkt i undervisningen. Så där så det är mycket frågor kring det, och därför så ser jag det som väldigt centralt att lyfta in ansvarsfrågan och sedan på ett mycket bredare sätt att just synliggöra vad andra i samhället gör och vad andra kan göra och få till en sån kunskap som är bred kring lösningar. En annan sak som jag tänker att mina elever och många andra elever som jag vet i lärargrupper som jag träffar, det är just vad är rätt och fel? Och då kan jag få frågan, tycker du att det är rätt att... Då kanske det kan handla om migration eller jämställdhet eller jämlikhet. Jag upplever att det är just de här frågorna som många gånger kan vara kontroversiella, som kan innehålla olika värderingar och som jag också tror figurerar mycket i många ungas sociala medier, och det är ganska polariserat. Så den typen av frågor som kanske inte direkt är en sakfråga då, utan snarare hur ska jag förhålla mig till den här frågan? Men hur hanterar ni de här frågorna? Vad säger du, Annika? Hur, om frågor som har med klimatoro och till och med klimatångest att göra, vad svarar du då? Just det här vad samhället gör, jag vet att det görs mycket, det talas mycket, men jag har ibland en känsla att när de frågar vad kan man göra, man kan engagera sig politiskt, man kan rösta, så det känns liksom inte riktigt tillräckligt. Och vi ska ju inte heller ha det så att det är bara det här vad själva individen kan göra. Men jag tror att särskilt när man är ung, så att man kan göra någonting rent liksom praktiskt själv har en effekt som gör att man kanske inte ger upp så lätt. Och det som vi i min skola bland annat har vissa sådana principer, som till exempel att humanekologiska linjen flyger inte. Om vi får på resor så använder vi miljövänliga fordon. Vi har odlingslådor på gården. Vi lär dem att laga vegetarisk miljövänlig mat. Och det här löser ju inga problem. Men det finns liksom någonting som man kan börja med och sen kan man gå vidare. Mm. Vad säger du, Carolina? Hur hanterar du den här oron, ångesten kanske till och med? Oftast tror jag att jag hanterar den på det sättet att jag försöker bygga in i undervisningen att samhället och omgivningen liksom kommer in i skolan och att koppla de saker som vi sysslar med till omgivningen. Det vill säga att ha den här autenticiteten, att välja frågeställningar som dels då är relevant utifrån elevernas kanske oro, men också ha bäring på vad samhället gör i kanske omställningsprocess till exempel då. Så det är väl det som jag tänker är ett sätt att just fundera kring vad är de här autentiska frågorna och hur kan de bli på riktigt och vara tydliga i elevens vardag. Och jag antar att många av era elever sedan engagerar sig i de här frågorna också utanför skolan, eller hur? Ja, på Globala gymnasiet så har det ju funnits en lång tradition av att ha ett starkt intresse för många samhällsfrågor, och det här engagemanget har ju också, precis som samhällsengagemanget, förändrats över tid, och det visar ju inte minst de undersökningar som Ungdomsbarometern gör, där man dels visar att samhällsengagemanget bland unga ökar, men att det är en annan typ av engagemang som på ett sätt är mycket mer en del i individualiseringen och det är nära knutet till identiteten och livsstil och lite mer enfrågestyrt. Och den typen av engagemang, det flyttas ju också in i klassrummet, att det blir
frågor som är väldigt nära då identiteten och ens egna värderingar. Och då kan det nog på sina håll också bli kontroversiellt och där vissa kanske vill engagera sig och andra vill inte. Då är vi inne på gränsdragningen mellan undervisning och indoktrinering kanske, som vi var inne på här tidigare också. Era båda skolor, Töle gymnasium i Helsingfors och Globala gymnasiet här i Stockholm, är ju utbildningar som har profilerat sig ganska hårt på de här hållbarhets- och klimatfrågorna och så vidare. Men vad skulle ni säga som har varit med om den här resan, får man väl kalla det för? Vilka är de stora utmaningarna när man börjar tala om hållbarhetsfrågor i skolan? Vilka krav ställer det på lärarna till exempel? Vill du börja, Annika? Det vill du börja, Annika. Okay. Jag kan börja. Det som jag tycker att det är svårt, det här vi har talat under det webbinariet tidigare om att det måste genomsyra allting i komma i alla ämnen, och det stämmer. Men vi ska inte ha ett ämne i skolan som heter hållbarhet, det fungerar inte. Men det finns en viss risk att det tas på ett ganska ytligt sätt på många ställen, att eleverna tycker att det här har jag hört förut, det här kan jag, det är inte särskilt intressant. Och de som vill göra någonting mera blir lätt frustrerade och söker andra vägar. Det som du talar om ganska mycket, om de här identitetsfrågorna och sånt, så det är jätteviktigt för våra elever, och det är en verksamhet som verkligen engagerar dem. Ibland har jag en känsla att det kanske ändå är ganska, de är liksom mera ensamma. Jag skulle unna unga människor idag att ha den här liksom en starkare känsla av kollektivitet, och att vi kan göra någonting tillsammans än att jag är ensam med världen. Så att det är någonting som vi försöker satsa på, det här liksom kollektiva engagemanget. Vad säger du, Karolina? Ja, jag kan instämma där att det är också någonting som jag och mina kollegor arbetar för, att just jobba för det här med samverkan och samarbete och det gemensamma och också det långsiktiga. Och där är det ju också viktigt, jag tänker på din fråga, vad som krävs. Att vi som lärare ser det här med lärande för hållbar utveckling som att det handlar om olika sorts nyckelkompetenser. Och det var också Eva Friman inne på, jag tror att hon benämnde det som hållbarhetskompetenser. Och, ska vi se min mikrofon. Och där det handlar om, är det okej? Den går nog inte att böja. Så jag kan hålla i den kanske. Är det bättre? Testar. Ja, jag tror att det kanske har blivit ett visst annat krav på att jobba med hållbarhetsfrågor, eftersom hållbarhetsfrågorna i sig är tvärvetenskapliga. Och det är också inte bara sakfrågor, utan att de här nyckelkompetenserna är ju både det som handlar om att förstå djupa system och alltså systemkunnande, men det handlar ju också om andra kompetenser som till exempel då framtidstänkande eller ett värdetänkande eller samarbetsförmåga och det här kritiska tänkandet. Och där ställer det ju andra krav på bland annat samarbete. Men det är också en möjlighet att lärare kan gå samman och ta med sig sin djupa ämneskunskap och se till att förstå hur den kan bidra till en ökad förståelse för de tvärvetenskapliga hållbarhetsfrågorna. Så jag tror att det är egentligen en win-win, men det kräver ju någonting annorlunda som är, och det var ju det utbildningsministern också var inne på, att hur kan vi stärka fortbildning och möjligheter för ett ökad kollegial samverkan, och där blir det också en professionsutveckling som jag ser det. Vi ska höra med Emma också, som ska bli lärare. Vad är det, på vilket sätt står hållbarhetsfrågorna på agendan i din utbildning? Det meddelande vi har fått från våra lärarstuderande kollegor är att vi inte får tillräckligt med verktyg för att arbeta med dessa frågor från ett holistiskt synsätt på hållbarhet. Vi skulle behöva mer verktyg för att hur vi kan ta fram hållbarhet i utbildning från social, miljö och ekonomisk och kulturell
vad heter det, synvinkel. Att det inte endast är den här miljön det handlar om, utan en helhet. Och till exempel så vid det här skedet så har det sett ut så att vi har kanske en föreläsning här eller en föreläsning där om miljöfrågor. Men sen igen, sociala frågor så har jag varit mycket med på tapeten nu, speciellt i min utbildning som har ett genomsyrande tema på social rättvisa, flerspråkighet och mångfald. Men det här är inte för de andra utbildningarna i Finland, utan jag råkar nu vara i en sån här ganska ny utbildning, klasslärarutbildningen på svenska i Helsingfors. Så jag har en ganska privilegierad utbildning från den synvinkeln. Men det kommer mycket, mycket meddelande om att man skulle vilja och man behöver mera verktyg för att kritiskt granska dessa ämnen och hur man kan behandla det med elever. Och speciellt kanske ur hoppets pedagogik, att det inte blir en sån här rädsla eller ångest som man kampas med där i skolan, utan hur vi faktiskt kan ge eleverna verktyg att sen rösta och vara med och göra någonting sen där. Och, ja. Men känner du att läraryrket ställer nya och större krav på dig som blivande lärare? Eller att skolan ställer nya och större krav? Ja. Men jag tror att av vem som helst ungdom som, eller vem som helst som studerat i något nytt yrke i dagens värld, när man frågar att ställa den här världen som ändrar på sig nya krav, så säger alla att ja, det är inte en lätt tid vi lever i. Hela tiden sker det förändringar och utvecklingar och digitalisering, och det kommer nyheter om hur 70% av ryggradsdjuren har dött ut. Och det här är ju vårt fel, människornas fel. Så nu är det så där, ibland känner man att kan vi ens rädda världen mer? Vi som får jobba med, jag tror att det är också därför många vill jobba som lärare, för att vi vill rädda världen. Men det är inte så, det var inte den motsatta reaktionen då, att man blir lite rädd och orolig för hur det här ska gå? Ja. Eller känner du att du får verktygen med dig från lärarutbildning som du sen behöver i klassrummet? Spontant sett så jag får ju en del verktyg. Men jag vet ju inte egentligen ännu att får vi lärare studerande tillräckligt med verktyg. Men speciellt från de här hållbarhets- och sociala rättvisoperspektiven så kommer det mycket frågor om att räcker det här? Får vi tillräckligt? Vi känner att det här inte räcker nu. Att vad kan vi göra? Det är jätteofta på föreläsningar jag har deltagit på när vi pratar om till exempel klimatkrisen. Vad kan vi göra för det här? Och vi brukar inte så hemskt ofta få helt raka svar till det. Att det blir mer så där, vi måste själva hitta på vad det är. Får jag säga? Ja, gärna. Jag funderar, det talas så mycket om hur samhället ställer krav på skolan och samhället ställer krav på lärarna. Men skulle det inte vara dags för skolan att börja ställa krav på samhället? Ja. Och vad skulle det vara för krav? Vi gör så gott vi kan och nu är det er tur. Vad skulle det vara för krav då? Ja, ett krav att leva upp till sina löften. Att det faktiskt ser ut så som vi lär dem. Liksom att när vi talar om hållbar utveckling i skolan, så kommer de ut i samhället och där ställs det helt andra krav. Åtminstone tyvärr har jag en känsla att det ofta är så att man sen satsar på enbart teknologi eller matematik eller liksom pengar är det som betyder sen egentligen att skolan blir i viss mån lite en sån här skyddad verkstad. Att så länge man är i skolan talar man om det här och sen kommer man ut i livet och ska kämpa för allting annat. Ibland känns det absolut. Men har du en känsla av, Annika, att det är en växande klyfta mellan den bild som ni förmedlar i skolorna och den bild som finns ute i samhället? Nej, jag tycker den alltid har funnits. Det har alltid talats lite med liksom dubbeltunga. Och det gäller alla goda saker. Och det är samma som ibland kan göra mig helt rasande på det här. Att man i alla planer och sånt så talar man om allt det här vackra. Och sen när det gäller ekonomi till exempel så går den... Eller ekonomin går mycket ofta före. Och därför har jag, tycker jag skulle vilja ha liksom konkreta saker och inte bara prat. Det är det här pratande som gör mig helt tokig.
Okej. Vad säger du, Carolina? Är det så att det är en större skillnad mellan, eller en stor skillnad mellan den bild ni förmedlar på Globala gymnasiet till exempel och den som möter eleverna ute på Hornsgatan när de sen är på väg hem? Jag tror att det är svårt att svara kanske generellt, men det som skolan bidrar med, tänker jag, det är ju att just ha undervisning, undervisningsmetoder och ett innehåll som hjälper elever att förstå komplexitet och så som verkligheten egentligen är. Och det är ju en väldigt viktig roll som skolan har. Och det är ju möjligt att när elever går hem och de är kanske i social media eller de är i ganska uppdelade grupper, att bilden där möjligtvis inte är lika komplex. Och där har ju skolan en väldigt central roll att spela. Att dels undervisa och utifrån perspektiv och perspektivtagande och också faktiskt våga lyfta in de här kontroversiella frågorna och att det kan finnas metoder för samtal och demokratiska former där det finns möjligt att, liksom, att ha olika rätt och fel och liksom samtala kring de här stora frågorna som ju ändå påverkar unga människor och absolut deras framtid. Vi ska höra här om vi har några publikfrågor möjligen som... Hur är det med det? Karin, har du någon publikfråga? Ja, vi kan börja med en här som har kommit åt panelen. Skriva så här. Anser ni att utbildning om hållbar utveckling är ett systemkritiskt perspektiv? Och vad innebär det för lärare i så fall? Blir det ju väldigt svårt att hålla det icke-normativt? Frågetecken. Okej, ska vi börja på Hanna Holmen? Vad säger du? Eller vad säger ni? Om Emma ska få börja nu den här gången. Ja, alltså, jag missar nu. Vilken fråga är det vi talar om här? Upprepar du frågorna, Karin, är du så här? Ja, när det står någonting här på sidan. Så frågan lyder så här. Anser ni att utbildning om hållbar utveckling är ett systemkritiskt perspektiv? Och vad innebär det för lärare i så fall? Det blir ju väldigt svårt att hålla det icke-normativt? Frågetecken. Ja, det är en svår fråga. Men nu liksom efterlyser jag och flera i alla fall mer kritisk perspektiv om allting. Speciellt normkritisk pedagogik. Ja. Vi lever ju i ett system som har åstadkommit den här katastrofen. Klart att vi måste ha ett systemkritiskt perspektiv. Och det där att just vad, jag har mycket funderat på det här, hur mycket man som lärare kan liksom säga vad man egentligen tycker. Och jag brukar ofta säga att så här tycker jag, ni behöver inte tycka lika. Men jag tror inte att man kan vara normfri som lärare, särskilt inte när man talar om kontroversiella frågor. Nej. Vad säger du, Karolina, om den här frågan? Ja, jag tänker att lärande för hållbar utveckling på ett sätt är absolut systemkritisk i betydelsen att utbildning bör ställas om och innehålla det som Eva Friman pratar om, ett fokus på olika typer av kompetenser. Och jag tänker också att de här frågorna i sig, vi måste vara medvetna om att de är normativa, men vi har ju också utgångspunkten i styrdokument som Agenda 2030, läroplanen, som absolut på många sätt är normativ. De dokumenten visar ju att vi behöver ställa om samhället i en riktning där planetens system skyddas. Där fler människor får, eller där alla människor ska ha sina mänskliga rättigheter, där fattigdom ska minska och så vidare. Sen är det väl inte alltid säkert att vägen dit, att det finns en idé om, där kan det ju finnas väldigt många idéer. Och det är viktigt att det också lyfts i skolan där olika lösningar ställs mot varandra och där man kanske kommer överens om att en lösning är rätt i en viss kontext under en viss tid tills ny kunskap har utvecklats. Men jag tänker att vi kommer ganska långt om vi ändå utgår ifrån de styrdokument som vi har. Och sen behöver vi vara fria, där det kritiska tänkandet förstås är en central del. Mm. Om jag ännu får jag ännu tillägga en sak? Mm. Jag tycker att det är hemskt viktigt att vi också
kritiskt granska vårt skolutbildningssystem. Det har framkommit i flera forskningar att också vår skola i sig upprepar diskriminerande strukturer. Att skolan är för de starka, skolan är för de som den har det bra egentligen, fast vi talar om en diskurs där skolan är helig och vad heter, eller inte helig, men det känns ibland som att vi håller skolan som helig, som ger alla jämlika sätt att klara sig i samhället, men det här är ju inte sant. Så vi borde också kunna liksom kritiskt granska våra egna system som vi själva är i. Därmed är vi på sätt och vis lite grann tillbaka till där vi började den här diskussionen, nämligen om den sociala hållbarheten och det som hände under covid-19-krisen. Tycker ni på Hallaholmen att skolorna har klarat de utmaningar som hela coronapandemin ställde inför? Distansundervisning, segregation och så vidare. Ja, vill du säga? Ja, no. Det som jag vill lyfta här att tidigare så talade ju ministrarna jättebra och lyfte fram de här sociala skillnaderna som kom fram tack vare covid-19. Egentligen är det ju en bra sak, för nu vet vi lite mer om vilka problem vi har och vad vi har att tackla. Men jag vill också lyfta fram det, att det lyfter fram ett problem som har funnits länge och som ännu också finns och som jag personligen tycker att det var skolans största problem, och det är mobbning. Det kom flera historier om hur flera upplevde att distansundervisningen under covid-19-distansundervisningsperioden, det var skönt och det var tryggt, för du behövde inte vara rädd för mobbarna som var där i skolan. Och förstås kan det ske på nätet, men det är sen nätmobbning, men det är också en sak som jag upplever att det är något som vi inte har tacklat ännu. Och jag upplever att vi har inte kommit så här mycket framåt heller med den frågan. Jag träffar hela tiden vuxna människor som har traumatiska upplevelser från skolan och kan ännu i vuxen ålder till och med börja gråta av minnen av det trauma som skolan har gett dem. Det är en hemskt viktig sak som också corona framförde och påminner oss om att finns. Annika? Det var kanske en av de eller liksom en bra insikt. Jag tror att vi gjorde så gott vi kunde. Vi kan inte, jag tror att alla lärare jobbar så bra de kunde och vi insåg att vissa saker kan vi göra, men jättemånga saker av det som är det viktigaste i skolan blir borta när man sitter på distans. Och just det här med en social kontakt och liksom att växa tillsammans, så det är någonting som vi inte får via en skärm. Men vi lärde oss mycket teknik, vi gjorde många misstag, men så där någorlunda kanske vi nu körde skutan i hamnen, men som du säger finns det många saker vi lärde oss som vi kanske inte var medvetna om tidigare. Hur gick det för er, Carolina? Jag har liknande erfarenheter som Annika. Jag tyckte att det gick bra på många sätt. På vår skola så bestämde vi tidigt att vi skulle följa elevernas normala schema och att alla lärare var väldigt närvarande under tiden där de var med på lektionerna. Och det blev nog en extra arbetsbörda både för elever och lärare, för elever och lärare var väldigt måna om att följa elevens lärande ofta, och på det sättet kanske också byggde in vissa uppgifter så att det på ett sätt kanske blev fler uppgifter för eleverna. Men den stora, man säger, svårigheten var ju hela tiden hur skapar vi interaktivitet, hur möjliggör vi för dialog, aktivt lärande och den typen av undervisningsmetoder som är avgörande kan man väl säga, eller väldigt centrala i alla fall för att utveckla både sakkunskaper men också ett kritiskt tänkande och andra då kompetenser. Så det, nu när skolan har öppnat igen så är ju det en lättnad att lärare kan bedriva en undervisning med just en sån variation i undervisningsmetoder. Vi ska ta en publikfråga här också. Karin, är du hade fått någon mer fråga som vi ska ställa här. Ja,
vi har fått en sån här fråga. För att öka möjligheten till likvärdig undervisning gällande mål 13 i Agenda 2030, vad tycker panelen om idén om ett klimatlyft som kanske ska vara en nordisk satsning för alla lärare för att öka kunskapen, ta fram fler verktyg och bidra till ett kollegialt lärande? Klimatlyft. Låter bra. Ska vi låta Anna Holmen svara på det först, klimatlyftet? Det låter jättebra, men jag vill att man ska tänka noga efter vad det konkret betyder. Det får inte bara vara ännu en teoretisk sak som man gör för att man gör den. Vad innebär detta klimatlyft? Vad ska vi göra där? Men om vi får ett bra, så då tycker jag det är en utmärkt idé. Okej. Okay. Jag instämmer där. Jag tror kanske egentligen att jag nog snarare skulle vilja att det gavs stöd och resurser till faktiskt flera av de lyft som redan finns. Och bland annat i den verksamhet, Universitets- och högskolerådets verksamhet, den globala skolan som jag representerar, så jobbar ju vi just för att kombinera och få ihop forskning kring didaktiska frågor, bland annat då hela lärande för hållbar utveckling, bland annat bäring på klimat, och också koppling till undervisningsutveckling. Och här tycker jag att resurser borde läggas in, alltså att vi hittar en mycket mer samverkan mellan didaktiker inom lärande för hållbar utveckling och hur det kan vävas ihop med att samarbeta med lärare för att direkt utveckla undervisningspraktik. Så att kanske inget eget klimatlyft, men däremot definitivt resurser till lyft som finns också i Skolverket, i Svenska Skolverket, med lärande för hållbar utveckling och det kollegiala lärandet som den globala skolan aktivt nu arbetar med för att försöka då få ut då, och att det kan bli en kompetenshöjande kollegialt arbete i svensk skola. Det kanske är så att när politikerna inte riktigt vet vad de ska hitta på, så uppfinner de någonting lyft. Det kan vara ett klimatlyft och det kan vara ett kunskapslyft och det kan vara nästan vad som helst. Tack så mycket Emma och Annika på Anna Holmen, och tack så mycket Carolina här i Stockholm. Vi ska avsluta det här webbinariet genom att lämna ordet över till Anna Holmens programchef Viktor Andersson, för att höra lite grann om hur vi ska nu gå vidare med den här dialogen. För det är ju inte meningen att vi ska stanna i och med det här webbinariet idag, utan att vi ska också fortsätta. Varsågod Viktor, jag hoppas att du hör mig och att du är redo där för en liten sammanfattning av dagens webbinarium och lite grann blicka framåt vad vi ska hålla på med i framtiden. För den här dialogen tänker vi nog fortsätta i någon form. Tack så mycket Anders, jag hoppas att det här hörs. Jag tror att jag det här låter bli att försöka vara för teknisk med den här mikrofonen. Men det har varit en verkligen intressant dag, och jag är därför jätteglad att få det här säga några ord här i slutet. Det här har varit en kick-off för ett förhoppningsvis fruktbart och hållbart samarbete mellan flera olika typer av aktörer i Sverige och Finland, och ett konkret exempel på hur samarbetet mellan våra länder skapar mervärde, det vill säga Anna Holmens kärnuppdrag. Jag vill i de här avslutningsorden tacka dagens talare, publik och arrangörer. Vi har fått höra ministrar, forskare och lärarutbildare, lärare och lärarstudenter diskutera ekologisk och social hållbarhet i skolan och hur vi kan bli bättre på det i framtiden. Och ett särskilt tack till dig Anders i Stockholm för en fantastisk moderering och för det att du har lyckats hålla det här evenemanget ihop som en helhet som vi har kört som en åtminstone i min uppfattning, mycket lyckad hybridmodell och samarbete mellan Stockholm och Hanaholm. Vi måste tänka och agera ekologiskt och socialt hållbart nu och ännu mer i framtiden. Jag hoppas också att samarbetet mellan dagens aktörer blir hållbart, långsiktigt och kontinuerligt.
Finlandsinstitutet, Finlands ambassad och Hanaholmen kommer också i framtiden bevaka de här frågorna och facilitera svenska och finländska aktörers samarbete för en hållbar skola och hållbart lärande. Vi kommer att sända en enkät till alla som var registrerade till det här webbinariet. I enkäten frågar vi kort vilken typ av samarbete inom skola och lärarutbildning som ni är intresserade av. Som exempel kan nämnas planering av innehåll i och finansiering av gemensamma forskningsprojekt, gemensamma universitetskurser, lärar- och studentmobilitet, samarbete mellan kommuner och andra huvudmän för skolorna. Också samarbeten mellan intresseorganisationer inom utbildningssektorn är viktiga, till exempel fackförbund och hem- och skola. Med hjälp av de här enkätsvaren från er hoppas vi kunna ordna bättre evenemang och få igång processer som stöttar era samarbetsambitioner. Lärande om hållbarhet handlar inte bara om formell skolgång. Därav planerar vi redan för den här hösten ett webbinarium om informellt lärande för en bättre förståelse och hantering av klimatkrisen. Med dessa ord vill jag ännu en gång tacka er alla för er insats idag och jag ser fram emot följande träff i den bilaterala skolutvecklingens tecken. Nu återstår det bara att önska alla en riktigt skön helg och trevlig fortsättning på hösten. Tack så mycket. Tack så mycket, Viktor, för de orden från Helsingfors. Och vi som arbetar med dialog och nordiskt samarbete har haft lite motigt på senaste tiden på grund av coronan. Men vi ger inte upp. Trevlig helg önskar jag också alla er som har följt oss. Hej då! Hej, hej.